Hej och välkomna till Niklas och Kalles Ankdam. Idag ska vi diskutera Folkpartiet och liberalism och den olika den synen på vad som är liberalism. Och många människor tycker att, eller tror att Folkpartiet är liberala, men vi har en annan åsikt. Och Kalle, vad är egentligen liberalism? Ja, du, liberalismen har en gammal tradition som är väldigt svår att definiera. Ja. Men om man går tillbaka till 1800-talet så är det ju klart att liberalismen stod för individuell frihet, ekonomisk liberalism. Laissez-faire var så att säga modellen som man kanske siktade mot, men som de flesta ansåg att den inte var perfekt, utan att, alltså att man skulle ha så fri ekonomi som möjligt, men att staten var tvungen att gå in och reglera vissa områden. Vilka då? Det har ändrats med tiden. Det finns en idéhistoriker som har gått igenom klassiska liberalers åsikter från typ Adam Smith fram till slutet av 1900-talet. Och det han pekar på är att den röda tråden som han menar att liberalerna stod för, som staten skulle göra, det var att sköta allmännyttiga tjänster. Mm. Att de skulle gå in och så att säga, jag tror att det var Adam Smith, han gjorde en ganska lång lista på så här saker som staten skulle vara, som staten var tvungen att bygga, för privata företag kunde inte bygga det. Och jag tror han räknade upp broar där. Aha. Det var omöjligt där för privata företag att göra. Ja, det går ju inte. Nej. Och han pekade på att ja, med tiden så har den här listan med saker som endast staten kan göra, den har blivit kortare. Alltså bland de som kallas liberaler? Ja. Och man kan ju egentligen säga att den här listan med vad liberaler menar att det här måste staten göra, den sjönk till noll i och med Gustav de Molinari, en liberal på 1800-talet, som visade att nej, men de flesta anser att vi behöver ha en stat för att upprätthålla lag och ordning. Ja, det är bara production of security. Mm. Vi länkar den. Ja. Och han pekade då att ja, men rent teoretiskt, vad vi har lärt oss annars från ekonomi, så är monopol dåligt. Ja. Och det gäller även produktion av säkerhet. Så, och om han bara hade känt till att det fanns privat, alltså att det han föreslog var ju att privat rättssäker, eller privat produktion av lag. Säkert, och, ja. Ja. Och om han kände till att under USA, under den tiden, så fanns det privat lagstiftning, eller inte privat lagstiftning, men det fanns privata domstolstjänster, privat rättskipning och privat alltså privat upprätthållning av lag. Ja. Så, och det var ju väldigt... Så har haft exempel. Ja, för han var ju bara en teoretiker, så att säga. Ja, han var ju inte bara, det är inte bara att vara teoretiker, så det är ju bra nog. Men det är ju så att säga den klassiska liberalismen. Och efteråt med tiden, så när liberalerna kom till makten, så insåg de att nog är det ändå så att staten ändå är rätt så bra till vissa mer saker än vad vi trott innan. Och så när de väl fick makten så utökade de den och tyckte att staten bör göra mer och mer. Ja, och Folkpartiet vill då ska göra nästan allt. Ja, så Folkpartiet från början har varit ett relativt liberalt parti, så har det gått till att bli ett socialliberalt parti under 1940-talet kanske. Ja. Och nu så är det ett batongliberalt parti. För nu, om man kikar på Folkpartiets hemsida över deras flik vad är liberalism, så låter det som att de faktiskt har väldigt liberala åsikter. Och skenet bedrar. Ja. Så här, det här är lite utdrag härifrån. Respekten för den enskilda människan är liberalismens utgångspunkt. Målet för Folkpartiets politiska förslag är att var och en av oss ska ha frihet och möjlighet att förverkliga våra drömmar om ett gott liv. Vi tror på människors förnuft och samvete. Politiken ska riva människors hinder och skapa förutsättningar. Inte bestämma hur vi ska leva våra liv. Ja. Ja. Och det låter ju väldigt bra. Mm, det gör det. Men sen man väl kollar på vad de egentligen vill. Mm. Så gå tillbaks. Mm. Den här materiell frihet. Ja, de har staplat upp tre stycken
pelare som det liberala samhällsbygget vilar på. Andlig frihet, materiell frihet och solidaritet. Andlig frihet, ja, det är bara att man, det är yttrandefrihet och religionsfrihet och sådär. Men materiell frihet här, så skriver de, det innebär rätten att välja yrke, konsumtion, bosättning och livsstil. Och sen i deras partiprogram eller motsäger de alla de här fyra. Man får inte välja yrke, man får inte välja konsumtion, inte bosättning och inte livsstil. Så att det är ju helt klart falsk marknadsföring. Och även på den tredje punkten så är det också falsk marknadsföring. Solidaritet. Ja. Det handlar om, som de skriver, handlar om människors omsorg om andra människors välbefinnande och livschanser. Och sen nedanför det här skriver de, liberaler är världsmedborgare. Liberalers rätt till frihet måste värnas oavsett var på jorden de befinner sig. Mm. Och då är ju, alltså, det är ju en folkpartist som kallar sig liberal och säger att de står både för lika rätt till frihet över hela världen och att de ska ha en nationell välfärdsstat, är i direkt motsägelse med sig själv. För då säger han både att att man ska kunna ta pengar för att hjälpa svenskar. Ja, för att deras möjlighet att uppnå högre frihet måste skyddas. Viktigare än en somaliers rätt till högre frihet eller en etiopiers rätt att få sjukvård. De står inte lika högt upp på listan. Nej, den står mycket längre. Nej. Ja, och ändå är det så att man med samma mängd pengar så kan man göra mycket mer nytta nere i Afrika. Ja. Än vad man skulle kunna göra i Sverige. Ja, marginalnyttan är mycket, mycket större för pengarna där. Ja. Så de på två av tre punkter så är de så motsäger sig för själva. Men den där solidariteten, det är ju lite det klassiska nationalist-tänket, man ska säga. Att man säger att man är för omfördelning från rika till fattiga. Ja. Men bara inom landet såklart. Ja. Man ska ju inte hjälpa de andra. Nej. Och då blir det ju ganska uppenbart att det handlar inte om att hjälpa de fattiga. Nej, det handlar om att jag ska ha. Ja, eller att hjälpa vissa fattiga så att det hjälper våran grupp liksom. Ja, fast det är kanske mer att vi får ta upp det om vi pratar om vänstern. Mm-hmm. Okay. Men vi fortsätter. En annan sak som de går in på här som är typiskt liberalt. Innan citattecken. Ja. Ja, men det är några grejer är avvisa rasism. Ja, visst, det är bra. Och förespråka frihandel. Ja. Internationellt samarbete. Det är faktiskt bra. Ja, det är bra, det är bra. Det är bra. Men sen här då, ja till Europasamarbete. Och det är liksom, och det här tar man så här frågor, typiskt urliberala frågor där liberaler mycket sällan är oeniga med Folkpartiet. Ja, och jag kallar mig liberal, men Europasamarbeten, ja. Men de skriver inom parentes, frihandel är ett klassiskt inslag i liberalismen. Men frihandel, det gillar jag. Ja. Här var det då. De skriver, liberalismen betonar respekt för den enskilda individen och hennes rätt att bestämma själv över sitt liv och sina livsval. Och det är fullständigt nonsens när man kikar på vad de tycker i andra frågor. Ja, vi kan gå över till det. Och det är, tar också upp den här materiell frihet, så de här fyra grejerna som de motsätter. Vi kan börja här. De fyra grejerna var ju välja yrke och sen konsumtion. Och nu tar vi konsumtion. De skriver så här om narkotika. Vi vill, och så första punkten, Våra fängelser ska vara narkotikafria. Kroppsvisitation och narkotikahundar på varje anstalt. Det är inte urliberalt. De visar vad som är viktigt här liksom. Ja, och där faller ju konsumtion. Det vill de inte att det ska vara fritt. Och sen nedanför skriver de, vi kan aldrig acceptera något annat än ett narkotikafritt samhälle. Det är liberalt. Och så kommer här förklaringen, för de förstår väl på något plan att det här går ju inte riktigt samman med rätten att välja sin egen livsstil, självbestämmande,
Ja, så det, det krävs ju en förklaring till det här. Och det är ju att den frihetsförlust som ett förbud mot narkotika innebär väger mycket lätt mot den frihetsförlust som uppstår vid beroende, både för missbrukaren och omgivningen. Och då kommer frågan, hur mäter de den frihetsförlusten? Ja, för ja, det finns ju brukare och missbrukare. Och du hade väldigt bra exempel på en brukare, en artikel. Ja. För vad de gör det är att de utgår, alltså i här så utgår man ifrån att alla som använder droger är missbrukare. Ja. Och det är ju standard i svensk politik att det går inte att använda droger. Just det var jag läste översättning av Europa-direktiv, så här, text på EU:s hemsida till svenska, så var drug user översatt till missbrukare. Åh, det men det är för att jag tror att eller jag vet Ted Goldberg tar upp det i sin bok. Ta tiden sen. Ja. Han tar upp att där ligger det i länken. Ja, svenska staten har så här sagt åt sina myndigheter att när de pratar om narkotikaanvändare så får de inte skriva narkotikaanvändare. De får inte ha något neutralt ord, utan alltid när det handlar om rekreationsanvändning av droger, då är det missbruk. Allt annat, all användning av droger som inte är medicinsk, det är missbruk. Det är ganska sjukt också. Det var ju senast häromdagen, det var en artikel i DN, att svensk narkotikapolitik har inget stöd i vetenskapen. Och det var ju någonting som någon svensk myndighet erkände för något år sedan. Ja. Jag minns inte, var det Läkemedelsverket eller något sånt där, jag minns inte. Att lagstiftningen inte spelar vetenskapliga. Ja. Och det är samma med den brittiska Lancer, som gjorde forskning på hur skadliga droger är. Ja, och jämförde det med hur skadliga Hur skadliga andra droger är. Alltså, de rangordnar hur det var skadligt för en själv, och vad de sa samhället eller omgivningen, att ifall man inte kan jobba till exempel och såna här grejer, och ifall man bara kollar på skadan på den enskilda kroppen, så tror jag det var, jag kommer inte ihåg, heroin och metamfetamin och sen någonstans det var alkohol, och sen lite tobak, och sen lägre ner var typ cannabis, och ännu lägre ner var liksom ecstasy och sådär. Anabola var också den långt, långt nere. Och sen när det var hur skadligt det var kroppen, och hur påverkar det ens förmåga att jobba och såna grejer, som alkohol värst av alla droger. Ja. Så att lagstiftningen speglar inte vad vetenskapen säger överhuvudtaget. Nej. Deras snack faller ju på så många sätt. Jag tar först det här med att man måste vara missbrukare om man använder droger. Det finns en väldigt bra artikel som heter Confessions of a Middle-Aged Ecstasy Eater, som är publicerad i den engelska The Guardian. Och han beskriver sitt ecstasy-användning, och han är 50 år gammal, så va? Eller? Ja, något middle-aged. Ja, och nu ska han beskriva ecstasy i ett ord: yum. Ecstasy is delicious. Or put it another way, ecstasy is delicious and I recommend highly, loudly and long that everyone whose health does not contraindicate or preclude its ingestion ought to ingest it. Han går ut och säger rakt ut att ecstasy är en av de, eller han säger att det här är något som skulle förändra ditt liv. Och du kommer få en alldeles fantastisk upplevelse. Ja, det här underbart översättningen. Ja, vi kommer länka till den här artikeln. Läs och se. Och ja, det är helt enkelt fel att tro att alla som använder droger gör det för att de är så här olyckliga missbrukare som inte kan jobba och ligger på golvet eller ute på marken och håller på att tyna ut.